Buss, tid, tabell. Buss, tid, tabell. En busstid, tabell. Vi ska åka buss. Vi ska åka buss med Skånetrafiken. Buss 32. Malmö stadsbuss. Gäller den 17 augusti 2008 till den 13 juni 2009. Bussen går från Ön till Käglinge. Ön, Ribersborg, Centralen, Nobeltorget, Gullvik, Uxie kyrka och Käglinge. Måndag till fredag. Därefter på följande minuttal, följande minuter, minuterna som kommer efter. Går endast natt mot lördag samt natt mot den 10 april och 1 maj 2009. En busstid tabell. Ordlista. Skriv på ditt språk. Pausa filmen. Substantiv. En buss. En tabell. En tidtabell. En timme. En kvart. En minut. En sekund. En hållplats. En busshållplats. En klocka. 5 över. 10 över. 1/4 över. 20 över. 5 i halv. 1/2. 5 över halv. 20 i. 1/4 i. 10 i. 5 i. Prepositioner. Till. Från, mellan, verb, att åka, att köra, att stanna. Pausa filmen och skriv på ditt språk. Frågeord. Var, när. Hur? Vilken? Vilket? Vilka? Varför? Frågeord. Veckodagar. Måndag. Tisdag. Onsdag. Torsdag. Fredag. Lördag. Söndag. Och här har vi en busshållplats, en busshållplats. Ett. Stryk över alla verb med en gul penna. Stryk över alla verb med en gul penna. Vilka verb har vi? Här har vi verb. Att åka, att köra, att stanna. Hitta verben. Går är faktiskt också ett verb. Går. Vi skriver till går. Och då är formen
Att gå och promenera är samma sak, men bussen går. Här har vi en går till. Stryk över med en gul penna. Och fortsätt så. Pausa filmen. Stryk 2. Stryk över alla veckodagar med en ljusblå penna. Alla veckodagar. Veckodagar har vi här. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och söndag. Se om vi hittar någon veckodag. Till exempel en fredag. Då gör vi fredag blå, ljusblå. Här har vi mörkblå, blå och ljusblå ska vi ha. Och vi ska stryka över. Här är en ljusblå. Stryker över med en ljusblå penna. Inte hela. Där. Pausa filmen och stryk över. 3. Stryk under. Stryk under alla substantiv med en lila penna. Substantiv. En eller ett ord. Vi har en buss, en tabell, en tidtabell, en timme, en kvart, en minut, en sekund, en hållplats, en busshållplats. Stryk under med en lila penna. Här har vi en buss som blir bussen i bestämd form. Vi vill stryka under och vi vill göra den lila. Lila har vi där. Alla en eller ett ord. Stryk under med en lila penna. 4. Stryk under alla prepositioner med en grön penna. Prepositioner med en grön penna. Prepositioner är till, från, mellan. Här, när går första bussen från ön? Vi vill stryka under med en grön penna. Nu stryker jag över. Tar vi bort. Vi vill stryka under med en grön penna. Ingen färg. Stryka under med en grön penna. Nästa uppgift. 5. Stryk under alla frågeord med en grå penna. Stryk under alla frågeord. Frågeord. Var, när, hur, vilken, vilket, vilka, varför. Stryk under med en grå penna. Ringa in. Ringa in alla busshållplatser. Ringa in alla busshållplatser. Vi tittar. När går första bussen från ön? Från ön.
Fortsätt ringa in orden med en grå penna. Läs alla frågor tillsammans. Läs alla frågor tillsammans högt. Sitt två och två. Och åtta. Svara på frågorna. Glöm inte bort stor bokstav och punkt. Läs frågorna. Titta på tabellen och svara rätt. Jag kommer läsa alla frågorna innan vi slutar. Frågor till tidtabellen. 1. Vilket nummer har bussen? 2. När gäller tidtabellen? 3. Vilka år gäller tidtabellen? 4. När går första bussen från Vellinge? Från ön. När går första bussen från ön? 5. När går första bussen från Ribersborg? 6. Hur många minuter går det på en timme? 7. Hur många sekunder är en minut? 8. Vad betyder minuttal? 9. När går den sista bussen från ön på en måndag? 10. När går sista bussen från ön på en lördag? Nej, på en fredag. 11. När stannar sista bussen från Käglinge på en måndag? 12. När stannar sista bussen från Käglinge på en fredag? 13. Hur lång tid tar det att åka mellan ön och Käglinge? 14. Hur lång tid tar det att åka mellan Ribersborg och Gullvik? 15. Hur lång tid tar det att åka mellan ön och Ribersborg? 16. Hur lång tid tar det att åka mellan Centralen och Nobeltorget? Hur många gånger går bussen från ön mellan 05.00 och 06.00? 18. När går första bussen hem från ön efter klockan 22? 19. När går sista bussen från Nobeltorget på torsdagar? 20. När går första bussen från ön efter klockan 05.00? 21. När går första bussen från Centralen efter klockan 13.00? Klockan 1. När går första bussen från Gullvik efter klockan 19? 23. Du kommer till Centralen klockan 18.50. När går nästa buss? Du kommer till Nobeltorget klockan 18.00. När går nästa buss? 25. Du kommer till Käglinge klockan 18.00. När går nästa buss? 25. Du kommer till Ribersborg klockan 18.00. När går nästa buss? 27. Du kommer till Ribersborg klockan 19.00. När går nästa buss? Vilken dag går bussen 00.52 från Ribersborg? Att diskutera. Vilket bussnummer har bussen som går från Vellinge till Malmö? Vilket bussnummer har bussen som går från Vellinge till Höllviken? Vilket bussnummer har bussen som går från Trelleborg? Nej, från Vellinge till Trelleborg. Vad kostar det att åka buss? Vad betyder symbolerna? Handikapp och stopp. Lycka till!